Hej, åh det här säger du klapp. Sen kommer jag säga. Sorry. Hej, välkommen till matkanalen av Arla. Idag så står jag här med Matkoma. Välkomna. Tack. Tack. Idag så ska vi göra fish tacos. Oh. Tycker ni om det? Ja, det är gott. Det är gott. Ja. Jag gillar tacos, jag gillar fisk. Ni kommer stå bakom mig och ni kommer att bara lyssna och liksom göra det jag ber er att göra. Och ni får inte titta och ni ska helst inte titta på varandra. All right. Eller, ni ska inte titta på varandra. Nej, okej. Ja, Anton har ju tävlat i matlagningen förut. Dock gick vi inte på smak, utan då var det mest utseendet bara. Så att, vi får väl se hur det går, Anton. Ja, men jag är taggad. Jag känner mig ganska redo. Det här sätter jag. Ja, bra. Okej, Adam och Anton. Yes. Vi har exakt samma saker framför oss. Ja. Ja. Jag kommer prata, ni kommer bara göra precis det jag säger. Ja. Och sen får vi se hur nära mitt resultat när jag kommit. Ja. Och jag tycker att vi kör igång nu. Okej. Okej. Okej, tomater, det vet ni när de ser ut. Ja. Ja, de har ni framför er. Ja, det är de här röda, va? Nej, men, ja. Okej, är det hastighetsrekord där? Ja, jag känner att jag ligger efter här. Ja. Efter? Ja, men jag hör ju att det hackas där borta. Jag är inte ens liksom... Ja, jag tänkte... Ja, nu hör jag. Jag glömde att man kunde lyssna. Man kan komma undan med en del här i den här salsan som heter pico de gallo. Vi kommer gå vidare med chili. Skär av liksom toppen på den och sen så på längden. Jaha, oh. Strimlor. Strimlor. Ja, och nu ska vi hålla ihop de här. Mm. Och sen nu ska vi finhacka dem. Oh, det, jag förstår vad du menar. Ja, så att ja, du har redan skidat upp alla dina, Anton, menar du? Jajamän! Jävlar. Men då är det grova strimlor på det borta av sig. Se till att det blir finhackat nu. Ja. Gud, det här är... Alltså, det här kan sluta hur som helst. Löken, silverlöken. Jag har tre bitar. Nu lägger jag på helt fel. Men jag ska inte titta. Gud, vad jag vill titta hela tiden. Blir inte ni sugna på att titta? Jag har tittat många gånger redan. Nej. Har du gjort det? Nej då. Och när man hackar lök så tycker jag att det är viktigt med en stabil skärbräda och även en vass kniv. Och sen så, det är liksom det är grunden i allting när man hackar. Och sen när man hackar, akta fingrarna. Ja. Så bra. Håll så. Håll så? Ja, det var inte jättebra. Vi måste hålla så att det liksom knogarna är framåt. Ja, okej. Ja, precis. Ja, och liksom ner med, alltså fingertopparna ska inte vara framåt, för det är de man kan choppa av och det vill vi inte. Hur går det, Adam? Är du med? Det går jättebra för mig. Ja. Jag är lite besviken på mina tomater faktiskt. Varför är du besviken? Ja, men de är lite... Vad har de gjort? Lite stora. Nu hoppas inte jag att jag får avdrag, för jag fick en tredjedels lök extra. Så jag är extra lök än jämfört med Anton. Då gör du en löksallad kan man säga. Ja, men det kommer vara lite lökig. Okej, det är bra. Halva koriandern. Skulle du säga att den här koriandern ska vara finhackad också, eller? Ja. Det känns som att allt ska vara finhackat när det är så här. Ja, men just i den här salsan så är det så. Den här pico de gallo som är Mexikos typ nationalsås. Och den är ju nu som man ser i själva burken. Om ni har lagt i koriandern så är den ju både röd, vit och grön. Och det är för Mexikos flagga. Oh. Ah. Lite kuriosa. Nu kommer vi hälla i lite salt och lime. Det är det sista vi kommer ha i. Och är det något annat tillbehör eller sås som ni vill att vi ska göra så får ni jättegärna lämna en kommentar och så får ni inte glömma att prenumerera på matkanalen. Okej, men har ni pressat i lime nu? Ni måste fortsätta nu. Jag det här börjar ta lite tid. Jag tycker. Och blanda. Ställ åt sidan. Får man provsmaka den? Ja, men, så man vet att liksom salthalten är korrekt. Det är klart. Jag har ett sjok av koriander här i min. Mm. Okej, min reaktion var ju bra. Nu är det mer vad så vi vet någonstans vart det är. Jag får gärna lök. Oj, oj, oj. Mm. Nu sprang jag från Anton här borta. Du har ingen aning. Nu till det roliga. Vi ska alltså skära fisken och den ska dubbelpaneras. Så vi kommer ha en tom skål. Den tomma skålen. Äggskålen. Alltså, tallrik. Tallrik. Är ordet, nej, tom. Men är det inte? Djup tallrik. Den har använt min pico de gallo, ser jag nu. Vi kommer att hälla i mjöl. Mjöl, bort. Mjöl. Häll i den tomma skålen. Då har vi mjöl, vi har cayenne och sen det sista, den klassiska tacokryddan. Spiskummen. Precis. Och lite salt. Okej. Okay. Typ. Jag tar en nypa. Nej, men ta lite mer. Okej. Okay. Blanda. Okay, vi kommer, ni har ett ägg i en skål. Ja. Yes. Ja, det ska knäckas i skålen. Okej. Okay. Det har smitit över lite lök och skit i skålen. Ja, mjöl i min sån skål. Vad har ni gjort? Jag får improvisera. Ja, du får lösa detta nu. Nej, men vadå, vad har du i skålen som du ska ägg i? Det är lugnt, jag löser det här. Ingenting. Åt upp det. Okej, okay. Stick hål på gulan, vispa.
Med gaffel. Ja, jag har ju... Det är varför man vispar det också, för att det liksom inte blir klumpigt. Så när du drar upp gaffeln så ska den liksom kunna rinna som vatten ungefär. Okej, då ligger jag steget efter här borta. När man väljer fisk så är det väldigt viktigt att fisken är hållbart fiskad. Och då ska man följa WWF:s råd angående det här. Och då kan man leta på själva förpackningen eller så. Och då står det att den är MSC, ASC eller kravmärkt. Och länk kommer finnas i beskrivningen. Jag har tagit båda fiskarna. Vad har du gjort med den? Jag håller bara just nu. Jaha. Ja. Tänk att vi kan dela varje bit i tre delar. Okej, nu ska vi dubbelpanera. Aha. I de här tre tallrikarna där vi har mjöl med kryddor och salt och massa grejer. Så ja. Har vi ägg. Yes. Så. Så vi har mjöl, ägg, panko. Panko, vet ni vad det är? Ja. Ja. Ströbröd, va? Japansk, lite crunch. Jag får köra mitt eget race. Det har jag redan. Vad har du gjort? Ja, men jag har ju blandat skålarna. Okej, håll i fisken. Vänd den i mjölet och kryddblandningen. Nej. Får man pluspoäng om man kramar ur fisken, vätskan? Eller blir den torr då? Krama inte den. Minuspoäng. Okay. Jaha. Nej, jag tyckte den släppte inte så mycket vätska. Vänd den i ägget, vänd den i pankon. Hittills, vem tror ni är bäst av er två? Alltså, han har liksom gjort många snedsteg där borta med sina skålar. Ja. Men jag tror inte att skålarna är liksom det stora problemet idag. Det är smaken som är det som det går ut på. Vi kommer gå över till spis, för nu ska vi tillaga de här gulleplötterna. Ja. Jag är på gång nu. Min är också på gång. Ja. Är det? Det låter allt som du tror inte att jag inte är på gång. Ta fram en stekspade. Jag tycker ni är jätteduktiga. Ja. Alltså ändå som har liksom kommit så här långt. Men en stekspade vet vi i alla fall. Jag ångrar att jag säger så. Jag är liksom 31 år, jag har sett så här förr. Häll i olja, häll i några matskedar, för det är lite nice när det blir lite så här småfriterat. Tills man skäms ska man hälla. Okay. Exakt, och då kan du hälla på lite till. Okay. Du kör 12. Ja. Gör du det? Nej. Vad gjorde du nu? Kör du 12? Ja, men ja. Det är här vi liksom, så här, det kan bli helt olika. Någon kanske får kokt, någon kanske får friterat. Tortillabrädan ligger på tallriken, nu kommer fisken gå i. För att liksom testa att oljan är tillräckligt varm. Ja. Man kör ett sånt dopp bara, eller? Ja, men kolla. Nu, ja, precis. Det ska liksom så här små kolla. Pyra lite. Lägg ner den. Är trevlig. Får man lägga fisken? Jag lägger allihopa. Ja. Nu kommer det att stekas på 2 minuter på varje sida ungefär. Viktigt att liksom inte översteka den, utan man vill ha en bra yta, men ändå så att det är så här bra kärna i. Men jag skulle vilja ha så här klo istället för en sån här stekspade. En sån här vändklo. Men det får alltså inte. En tång? Nej. Ja. Mm. Jag skyddar här, mig. Vänta, Adam. Jag kan inte titta. Ja. Jag får inte titta på det. Där. Jag har utvecklats till matador antagligen. Alltså. Okej. Okay. Snyggt, tack. Ja, min är fin nu. Är han det? Oh, ja. Min är helt arg. Ta avokadon. Vad är det här? Gröp ur. Dela den alltså, så att den blir halvmånar. Ja, det vet jag hur man gör. Jag har brända fiskar. Ja, men mina plattar är helt av, så jag försöker få full effekt. Så jag kommer ikapp. Fisken är färdig. Inte min. Min har ju liksom halkat efter. Lägg den åt sidan. Vi kommer bygga taco nu. Är ni med? Nej. Ja, nu har jag lagt fisken här. Ni får väl steka på bäst ni vill. Men den här tacon går ju självklart att variera. Man kan ha antingen kyckling eller grillad ost eller köttfärs eller vad man nu känner för. Och även variera osten. Olika typer av driven ost. Jag är redo. Ja, tänk nu att det ska bli lite trevligt och snyggt att äta. Jajamän. Det här är jag van vid att göra. Lägg 3 bitar i mitten. Lägg på pico de gallo. Innan ni gör det, eftersom den har vätskat ur ganska mycket, den har släppt vätska, så försök att inte få med så mycket, för då kommer hela tacon bli helt blöt. Det gör ingenting om det hamnar lite utanför, det är trevligt. Ja, det är trevligt. Bra, då kommer jag vinna det. Sen kommer vi ha på världens enklaste sås, som jag älskar att använda. Matyoghurt. Så enkelt, och det kommer balansera hettan från pico de gallo och alltihopa. Så lägg på typ 2 stycken klickar. Den kommer liksom mildra det här heta. Och sen kommer vi ha på appetina vitost. Ja, den är gott. Är salt och perfekt. Den liksom går att smula över sådär. Okej, okay. Nu ligger jag steget efter här. Ja, men du får öka nu, för nu måste vi... Jag fattar momenten. Smula. Lägg på avokado. Mm-hmm. Och avokadon som är kvar behöver man ju självklart inte kasta. För det gör man ju inte, utan den äter jag upp. Vi kan toppa med en lite koriander. Okej, okay, jag är nöjd. Är ni redo att visa er resultat? Vi är redo. Ja. Okej, okay, då kommer jag räkna ner nu då. Yes. 3, 2, 1, kör! Oh.
Alltså... Va? Nej, inte dum. Nej, men jag tycker att det är bra. Så? Ja, men det är fina. Synd att du har en massa smulor på dig. Vi ser ju att Anton har lite mer sås där borta. Det var rikligt med såsen. Ja, men det ska vara så. Men vadå? Nej, men jag tycker att det är bra. Alltså, nu måste vi prova här. Ja. Du går på hans först där. Ja, men det är lika bra, vet du. Mm. Bra sälta, va? Vi får se. Vad tycker ni? Jag tycker du klarar väldigt fisken väldigt bra. Jag tycker det, ja. Men jag är ganska nöjd. Det är sjukt gott, allt vi har. Men jag känner inte en stor skillnad. Gör du inte det? Känner du inte skillnad? Nej. Hittills är ju klarat bättre än din, Anton. Nej. Tycker du det? Ja, men du är bättre sälta. Ja, nu har vi ju lärt oss laga fish tacos. Mm. Det var inte så svårt som jag trodde. Nej. Jag tycker fish taco låter så komplicerat. Nej, precis. Och vill ni ha recept på de här fish tacosarna så finns de på arla.se och där finns det såklart massa andra härliga recept. Och klickar vidare nu på matkanalen för där finns det hur mycket gott som helst och det vill ni såklart inte missa. Och glöm nu inte att prenumerera på matkanalen av Arla här nere. Och ge en tumme upp om ni gillade det vi gör. Gör det!